a deck bait. Me for a shelter, so dry I'm working. Well, so I'm not there, so. Så ser jag bara att han inte vill till mig. Och så får han. Alltså. Är det någon här som du kan välja tjattar? Är det någon tjattar nu? Nej. Nej, inte ordentligt. Ska det komma efter dig? Nej, pappa. Jag menar, hejde sig hjälpt. Så bär han lägga det här hemma som mamma är med. Jag får ju fru klockan 5 och så kör jag bara bänt till havna. Nej, du behövs inte bekymra det snäck om mig. Jag har fullt alltså omstånd om pappa. Det var ju så tog. Okej. Jag har bara bruk för fri och jag har bruk för att samla tankar nu. Och där får jag i störst hem till dig, okej? Okay? Ja. Hej. Slaktar just detta skulle han ta i tullen och i tog sambandet sänder vi beinleis från pisofonten och som är via bonten i havn och i annat fall som har sex. Det är bankor som är växte. Hej. Vad vill du? Skåmle du är nu? 12,5. Det var nekv. Hur först du hem till Abba? Stäcker vi oss ner. Lever vi av kattlarna till dig. Vad ska så kattla? Per och Anna. Jag har bruk för fri. Jag har bruk för att styra på tingen.
Jeg hadde gjort sånn jeg var feil. Var jeg en av timen? Hvor er det hemmeligt? Det var ikke hemmeligt. Ja, men Abbe visste jo ikke. Jeg var 18 år, jeg var ikke klar. Tjekk for helvete denne student. Ja, men du var nesten li jo. Og hva så? Ja, men så burde du ikke være en forring. Jeg engrudd ikke. Ja, så jeg var ikke god nok? Jeg var ikke klar. Jeg hadde ikke nægget om man var klar til det. Hva er skvært? Vær ut! Jeg vil ikke prate av det, Meira! Gjør meg fri! Jeg engrer det altså ikke. Det var min avgjeng. Ikke hans her. Min. Gå kan jeg ikke få fri. Han har lyst til å løte. Jeg har ikke fått en 25 år etter. Er du sikker på det?
Mm-hmm.